sida, och det gör att han tappar lite av sin moral också. Han blir passerad ett antal gånger fram till 8-2, och han verkar lite uppgiven just nu. Sen det gör också att han inte vågar gå runt och attackera med sin tvåan från backhandhörnet så tidigt. Och för tillfället tycker jag att Rostock har ett väldigt stort spelmässigt övertag, men det har ju vänt för oss, vi får se. Vågen går i Schleierhalle här i Stuttgart. Och tänk om vi fick uppleva en sån här stämning i maj nästa år när VM spelas i Skandinavien med Göteborg. Ja, det skulle vara trevligt. Den tyska pingispubliken är stor. Den är oerhört engagerad. Ja, väldigt kunnig. Det är många av de här som är här, är ju botennisspelare själva. De har ju 700 000 licensierade spelare i Tyskland. Och de kan mycket pingis och engagerar sig, som ni säger. Det är festligt att spela, och det tycker våra killar också. Tack Stellan. Så länge. Fjärde set. Måste Säv ha. Annars är det slut. Där får han från Rostock. Satt precis i fickan, som det brukar heta på pingisspråket. Ja. Serv och så pang. Varierar han där ute i fåran. Säv förberedde en boll i fickan där också. Så var det mannen Gassier. Förlåt. Gassier spelar ungefär som Rostock. Serv och attack. De två plus Lind, Europas snabbaste spelare, med det spelsättet. Ja, att maximalt försöka sätta motståndaren under tidspress. Ja. Och på så vis få han att göra bort sig och kanske få en hög boll eller en långsam boll att klippa till för fullt på. Det är ju ingen hemlighet att Rostock har sin förebild i Lind. Jag skulle vilja säga att Rostock har utvecklat sin forehandsida bättre än vad Linda har gjort. I alla fall de senaste åren. Och nu har jag sett också här i de fina slow motion-bilderna varför. Han ändrar lite grann på racketfattningen varje gång han slår en forehand. Det är starkt gjort att hinna ändra med den spelstilen som han har. Det är inte mycket, men i alla fall något. Där gör han det. Ja, man där ser hela tiden hur racketen hoppar i handen när han byter fattning. Samtidigt har ju du och många andra tränare sagt i alla år att man ska inte göra så. Ja, det är olika efter förutsättningar, talang och så vidare. Gio Wallner har gjort det sedan han började spela pingis. En sån spelare som han säger man inte till att han ska sluta med det. Och för Rostock så har det väl betytt det sista steget här nu. Upp i den yttersta eliten. Att han har gjort den här förändringen. För han hade ju en backhandfattning. Där det var svårt att spela med fåran. Precis på de här bollarna som vi ser nu. Kort spel och snabbt spel i mitten av bordet. Långt spel i mitten av bordet. Nu hinner han ändra racketfattningen. Och det gör det hela enklare att spela fåran för honom. Oj, oj, oj. Ja, jag sätter förut. Det börjar bli lite halt på det här annars utmärkta golvet. Han skulle fukta fötterna på handduken lite mer sen. Han går och gör det nu samtidigt som vi ser det hela i repris. Fukta skosulorna lite grann. Det finns en våt handduk utlagd. Det har han gjort nu. Då får han bättre grepp. Finska damer. Finska landslagsspelare. Bild. Oj, oj. Ja, han
Han träffade racketkanten där och ber om ursäkt också för sin tur. Vad vi kallar kick. Ja, det flyter rätt bra för oss också nu. Den returen är bra mot snabbt ner i backen när han förbereder sin fåren. En missad fåren topspin som blev poänggivande. Den blev lite kort, lite väl kort. Så det överraskade. Mäter ut från Roskopp. Säva har hittat ett annat tempo nu mellan bollarna. Jag tror att det gagnar honom. Han har en serv kvar i det här servgamet. På tal om racketfattning så ser ni också där hur Säv byter grepp, liksom så många andra. Efter serv. Ja, det gör de flesta för att utnyttja handledens rörlighet mera i serven. De flesta byter mellan serv och det övriga spelet. En lind backhand, ja. Skulle jag kalla det för. Ja. Tre poängs ledning för Roskopp. Det är fyra. Vi är i fjärde set. Vi är i EM-finalen i Stuttgart. Det är 2-1 till Roskopp i set. Ska Tyskland vinna EM-titeln? Det var väl ett tag sedan sist då, de vann. Det har aldrig hänt på här sidan. Det har inte hänt. Tanker slog någon kanske va, början på 60-talet. 1962 slog han Erik Arn. Det var Schröler som vi såg precis när vi vill i semifinal. Och tog stryk av Acer. Men Tyskland har alltså aldrig fått en Europamästare i singel. Sverige har desto fler. Hasse Alcer 62, Kjell Johansson 64, Kjell 66, Alcer 70, Stellan Bengtsson 72. Vad hände där? Ja, nätsör tyckte Roskopp. Jag vet inte vad domarna sa där, men de gick nog på Roskopps linje. Sen har Sverige vunnit EM-titeln de fem senaste åren också. Appelgren 82, Bengtsson 84, Persson 86 och Äpplet 88-90. En sak är säker, om Roskopp vinner här då kan han lägga av med det mesta här i livet och börja räkna pengar. Det betyder så mycket. En EM-titel här betyder enormt. Vad menar du med enormt? Jag har svårt att se riktigt hur mycket det är, men det är alltså skillnad på en svensk som vinner och en tysk som vinner. Här kan man utnyttja det på ett helt annat sätt på den tyska marknaden. De har cirkus 800 000 spelare som köper racketar och byter racketgummen. Köper kläder, pingiskläder. 800 000. Sverige har 12 000 registrerade. Ja, licensierade, ja. Det är svårt att uppskatta vilka som är seriösa inte. Men de räknar att det var 600 000 före det enades. Och att 200 000 från Östtyskland då kom till. Fyra poäng skiljer Roskopp från EM-guldet. Och nu har han egen sorg.
Bang, bang. Strax lyfter taket här, tror jag. Det ska säljas en och annan tysk pilsner här i hallen, skulle jag tro. Ganska snart. Där är Europameister Heiss. Jörg Rosso. Lika bra att du tyst ett tag till, Stella, för du hörs ännu inte vad vi säger. Jörg Rostock tackar publiken. Jag tror att det är 7000 åskådare för det fina stöd han har fått. Han har haft en press också på sig i alla andra matcher, skulle jag vilja säga. Men här hade han inte pressen längre. Här hade han bara stödet och full fart från början. Ja, han vinner helt väl förtjänt. Han